Vilket tal är då ringen med det här krysset i? Och Den här kan man säkert lösa på ganska många olika sätt. Det jag gör här då, det är att titta på 20% av A. Jag kan skriva det här nere kanske. 20% av A är då 0,2 multiplicerat med A. Och på samma sätt 20% av B är då 0,2 multiplicerat med B. Och Då kan jag skriva om det här lite mer matematiskt som A plus och istället för hela den här parentesen så kan jag skriva det som 0,2 multiplicerat med A är lika med B. Och B plus 0,2 B då. Den här parentesen 20 av B det är detsamma som 0,2 gånger B är lika med C. Sådär. Så det jag gör här då är att jag skriver om det här en gång till. A plus 0,2A det blir 12 stycken A. Det är lika med B. Och B plus 0,2B det är 1,2B är lika med C. Och nu så vill jag på något sätt trolla bort alla B. Jag vill bara ha ett antal ett antal A lika med någonting C här. Och det jag gör då det är att jag vet att 1,2 gånger A är lika med B. Så jag kan ju ersätta det här B med 1,2 gånger A. Så då får jag alltså 1,2. Och så sen istället för B så sätter jag in det här då eftersom B var ju 1,2A. Så då blir det gånger 1,2A är lika med c. 1,2 gånger 1,2 det kan jag slå på räknaren. 1,2 gånger 1,2 det är detsamma som 1,44. Så 1,44 stycken a är lika med c. Och 1,44 stycken a är lika med c. Det kan jag skriva som så här då. 1, jag skriver först 1,44. Det är detsamma som 1 plus 0,44. Sådär. Så jag kan skriva alltså 1,44A som A. 1A plus 0,44 stycken A. Det är lika med C. Och 0,44 stycken A. Det är samma som 44 procent av A. Så det här kan jag skriva som A plus 44 procent av A är lika med C. Och Det betyder ju då ju att den här ringen med det här krysset i det är detsamma som 44 procent. Så den där symbolen är lika med 44 procent. Så svar... Det där är lika med 44 procent. Eller då ska vi se... Den här ringen med krysset är ju inte 44% utan den är ju bara 44% eftersom procenttalet fanns där utanför. Sorry. Där höll jag på att gå på en liten nit där. Men ring med kryss är lika med 44% Jag hoppas ni hänger med på slutet. Jag önskar lycka till när ni löser sådana här uppgifter och jag hoppas vi ses lite längre fram.